kolla in det här i år. 150 Oj. Visningar har min TikTok. TikTok, det är det nya nu, eller hur? Ja, det var en tidsfråga innan jag blev sponsrad nu. Och då kom... Sådär. Har jag börjat med TikTok, jag med. Men vadå, du filmar ju bara min TikTok nu och la upp det på din TikTok. Det är ju inte att... 20 000 visningar! Och den är redan på For You-page! Ja, jo, det där är ju mina visningar. Du har ju fan snott mina visningar. Käften! Har inte Emil en TikTok? Du lämnar Emils TikTok i fred. Emil! Joel, nej! Emil! Svaret är Emil! Svaret är Emil! Joel! Shit, vad nice. 200 visningar på min TikTok. Emil! Emil! Tjena! Tja! 200 visningar. Ja. Inte illa alls alltså. Snart på For You-page, eller hur? Ja, man kan ju drömma. Ja, man kan ju det. Men du, jag ska vara ärlig. Jag skulle vilja titta lite på din TikTok. Ja, absolut. Det går jättebra. Nej, men nej! Nej, jag gör inte! Prata med mig, nej! Vad gjorde du för något, Joel? 30 000 visningar! Och den är på For You-page! Yes! Men Joel, det där är ju min TikTok, Joel. De ligger ju på min TikTok, därför är de mina. Joel, du lämnar tillbaka den där TikToken. Jag är dum. Joel, du lämnar tillbaka den där TikToken nu. Jose! Victor? Emil? Vart är mina pengar? Vart är mina pengar, Victor? Skönt att vi löste det där. Vart nästan lite stel stämning där ett tag. Ja, det var verkligen jätteskönt. Victor! Emil! Där är ni ju. Nej, men jag har noterat att ni inte lagt upp någonting nytt på TikTok på senaste. Tänkte om vi kanske kunde sätta igång och göra någonting så kanske jag sen också hade kunnat få titta på det. Du måste sluta med det där, Joel. Vadå sluta? Ja, du måste verkligen sluta med att sno våra TikToks. Jag lägger upp TikToks på min TikTok precis som ni gör. Alltså, det finns ingen skillnad mellan era och mina TikToks. Jag tror faktiskt bara att det är en tidsfråga tills jag blir sponsrad. Du kommer ju aldrig bli sponsrad, fattar du väl? Du snor ju bara... Mr. Joel Adolfsen! Vad är det här? Your TikToks are enormous! God, you are talented! Oh my god! Thank you! I would like to sponsor you with $1 million! Oh my god, $1 million, yes! Har ni sett? Vad var det jag sa, va? Vad var det jag sa? Now, I wanna see some more of your sweet, sweet TikToks on that For You page. Or else, you're gonna be real sorry you ever met Mr. Businessman. Okay, Mr. Businessman, thank you. I will not let you down. We're gonna be rich together. Rich! Okej, Emil, Victor, nu är det jävligt nog att ni lyssnar på mig. Jag vill se några nya TikToks från er nu på momangen och jag måste få se dem. Jag måste få se dem och filma dem och lägga upp dem på min... Aldrig! Förstår ni inte att det handlar om liv och död här? Jag har ju fått sponsorpengar! Ja, men du får väl lämna tillbaka sponsorpengarna då? Men jag har ju redan spenderat pengarna, Emil! Jag har ju redan spenderat pengarna! Hur ska jag lämna tillbaka något jag redan spenderat? Va? Hur? Kan du berätta det för mig? Jag vet inte! Why haven't I seen more of your TikToks on that For You page? I'm sorry, Mr. Businessman. It's a work in progress. I gave you $1 million and you gave me shit. You gave me sorry, shit. I can't explain, Mr. Businessman. He has f***ed you, Mr. Businessman. What? No. He f***ed you. No, what? No. You f***ed me. I didn't f*** anyone. I didn't do it. Yes, he did. He's f***ing you right now. Yes, right now, Mr. Businessman. Nobody f***ed me, Mr. Businessman. I have never been f***ed. No. Nobody's been f***ed. No! You didn't f*** me! You didn't f*** me! He has f***ed you! Yes! And you liked it! I've never been f***ed you! No! No! He f***ed you! He f***ed you very hard! Så, vad tyckte ni om min första TikTok? Är den inte lite lång, kanske? Ja, jag måste nog hålla med där. Alltså, en TikTok känns ju bäst när den är runt 30-40 sekunder max. Liksom. Mm. Ah.
Ja, ah, men då har jag i och för sig den här. Kolla. Jag tyckte inte det var kul alls. Men om ni tyckte den här sketchen var kul så får ni ju prenumerera. Eller hur? Ja, men så farligt var det ju inte.